Welcome. Ja, vi har hamnat där till slut. Vi har utrett en hel del alternativ innan dess. Både köp och lån, stort och smått, erfaret och oerfaret. Ja, egna alternativ så att säga. Så att vi har verkligen försökt att tömma ut alla alternativ innan vi så att säga åker långt bort och hämtar spelare för kanske då kompletterande karaktär mer än någonting annat. Vi har Sveriges bästa trebackslinje. Att vi ska in och peta och rota i den tror jag inte är aktuellt, utan det har mer handlat om att tillföra spelare som kan vara med och backa upp om det behövs. Och då vill vi ha en spelare med mycket potential. Det är ju det som är grejen och som vi kan utvärdera över tid och se om vi så att säga, vill ha någonting tillsammans även efter att avtalet löper ut. Och då har vi en option i sådana fall om det visar sig att det här är rätt. Hur har ni följt honom? Var den spelare ni såg när du var nere i Argentina här senast? Nej, jag har inte sett honom. Det är via det nätverket som tog fram underlaget för Stefanelli också. Så att det är spelare som vi själva så att säga ser i organisationen. Jag har inte sett honom personligen, men andra har gjort det. Så att en bedömning är gjord att han kan fylla den rollen som han är värvad för att göra.